Kvar. Kanske kan vi klappa igång händerna lite grann. Ah, hemma i vardagsrummet. I väg igen. Axel, armbåge. Tänk som en våg i armarna här. Och här ska vi inte vara snygga, utan det får vara liksom lite stort och fult. Och stort. Bam. Smyger ner. Då ler man bara lite och sjunger med. Checka. Och som ni märker, det är lite olika stilar. Det är meningen. Upp. Ner. Upp. Underbart. Ner. Push it. Fyra steg. Fram. Partyarmar. Tjoho. Djupt ner. Fyll på med ny luft, ny energi. Känn in hur bra det känns i kroppen när vi har rört oss till musik.